en bombfällning där vi ska fälla två stycken GBU-12er uppe i Vidsels skjutområde. Det är en 250 kilos dum bomb som man har modifierat genom att sätta dels en målsökare på som söker upp den här laserstrålen och sen även styrroder så att den kan styras mot den här laserpunkten. Anspänningsnivåerna är ju markant mycket högre hos den enskilda piloten att öva med skarplast när man vet att det hänger riktiga bomber under vingarna. I det här fallet så gör vi det från en medelhög höjd och man kan göra det från låg höjd. Man kan göra det i samverkan med markförband eller man kan göra det autonomt. I det här fallet så övar vi på det med autonomt uppträdande där piloterna själva med hjälp av kapseln identifierar målet och fäller bomberna och sen pekar ut med den här laserutpekningen så att bomben ska träffa just de här målen. Det här är viktigt för att öva på en förmåga som vi ska kunna upprätthålla. Det, som jag sa tidigare så vi övar väldigt mycket på det här i en simulerad miljö och både i simulator och även i luften med simulerade vapen, vilket innebär att vi gör knapptryckningarna och siktespresentationen ser ut som den skulle göra med en riktig bomb. Men det är en stor skillnad på att öva med skarp last och att åka runt och simulera.